Jag är ju ljussättare. Jag vet att det är flera här. Och vi hanterar det här med ljus. Vi vet ju de här förutsättningarna med ljus och bevarande. Vi vet att man inte bara ska lysa med det ljus vi ser. Men jag tänkte ta det här för att alltså, vi ljussätter ju inte primärt för att spara ström. Det är ju inte vår uppgift. Och det är inte vår uppgift att ljussätta föremål för att de ska bevaras för all evighet. Jag vet, på Vasamuseet har vi, är den kvar? Skeppskostymen, svart vadmal. Jag mätte den för skojs skull, den har liksom typ 1000 lux. Syns i alla fall inte. För den är svart. Det är helt meningslöst, det vore bättre att ha den, att man kommer väldigt nära och ljussätta bakgrunden eller något. Men jag ska släppa det där konservatoriska lite, för jag tänkte fokusera på det som jag faktiskt gör. Så jag tänkte i 10 minuter nu lära er precis allt som är värt att veta om ljus. Det tar egentligen inte längre. Man kan ha lite sidokunskaper och specialgrejer, men vad man kan göra med ljus, det tar cirka 10 minuter. Så nu ska vi se vilken knapp som är vilken. Det bara pekar. Den fram uppe va? Det är bara det här, jag får korta armarna. Den. Där, nu, jag hänger med. Där är jag, Stefan Viktorsson. Ja. Konsten att sätta ljus, allt du behöver veta. Det där är från Naturhistoriska riksmuseet. Montrar där de här figurerna är ljussatta med fiberoptik. Och väldigt mycket dekor. Rolig utställning i ljussättan. Ja, det här ska vi bläddra igenom på. Går det att släcka lamporna här på något vis? Det är ganska dåligt ljus här. Ja. Ja. Ja, det var det också. Ja. Det var det också. Bra, skönt, tack. Ja, vad är ljus? Vad lyser? Vad kan man göra med ljus? Det är några få punkter. Engelskan är för att jag ber om ursäkt för efterhand, för det är jag som har skrivit den. Är felstavat så är det bara mitt fel. Och hur tillverkar man ljus? Ja. Vad är ljus? Jag tror vi uppehåller oss vid ljus som våglängd. Det här som ljus som materia, det kan vi släppa. Vi har gått igenom det här lite grann. Och vad är då det? Jo. Det är radiovågor, mikrovågor, infrarött, ultraviolett, röntgenstrålning och gammastrålning. Det är ljus. Ja, och så glömde jag. Det finns en bit här. Där då har vi radio. TV, 3 meter långa vågor. Radio FM ligger lite emellan där då. Mikrovågsugn, 1 decimeter långa vågor. Polisradar. Rumstemperatur, solarium, 250 nanometer, vilket gör att man blir brun utan att bli bränd, allvarliga cellförändringar utan att man märks. Röntgenstrålning, 2 nanometer, och så eftersom jag kommer från Gävle, cesium 137, för 30 år sedan snart. Det är kvar, kan jag säga. Okej, ja, ljus. Så finns det någonting som vi helt felaktigt kallar för synligt ljus. En litet band. Mitt i. Och det ser ut så där. Det där är vad vi ser. Exakt. Ingenting mer. Vi ser efter en normalfördelningskurva mellan 400 och 700 nanometer. Där det kalla är här och det varma är här. Så kunde vi lysa med ett ljus som bara såg ut exakt så här, då kan vi inte lysa med mindre energi. Vi tar bort all värme, alla polisradar och sånt, det tar vi bort. Och så tar vi bort gamma och röntgen och allt sånt. Och så lyser vi med exakt bara det vi ser. Då har vi gjort så gott vi kan. Ja. Sen ser jag
Hjärnan lyft. Det här är en liten utvikning. Har det gått tid? Nej, jag har tid på mig. Jag har 10 minuter att lära oss allt. Ett lysrör till exempel. Det lyser. De har en stapel här, en här och en här. Då heter det trebandslysrör. Ett fembandslysrör som har RA93 typ. Då har du 5 sådana här pinnar som vi i hjärnan blandar ihop till vitt. LED-ljus kommer vi in på sen. Jag ska visa praktiskt en massa LED. Det har ofta en liten puckel här. Och sen följer det i stort sett den där. Inte alla, det ska jag säga. En del ser ut som ett staket också. Ja, det var det. En liten utveckling. Okej, nu kommer vi till det viktiga. 4 saker kan man göra med ljus. 3 saker kan man inte göra. Det här är det enda som är lärt att veta. Man kan variera ljusstyrka. Vi kan se från 0,001 luxen och sånt där. Upp till... Titta på sol. Det är ljust. Vi kan variera riktning. Man kan lysa under hakan och se hemskt ut. Framifrån och se platt ut. Från sidan och se ut som ballett. Man kan lysa med olika färg. Jag hade en föreläsning i Norge där jag berättade att en människa kan se skillnad på 2,1 miljoner olika färgnyanser. Så det är en pojke i pannan. 1,9. Okej, tänkte jag. Det är 1,9 miljoner. Räkna upp något. Det visar sig att han kom till 10 ungefär. Sen börjar man att säga sådana där Bengt Grive-färger, för ni som har sett konståkningen, hallonblå, olivgrönt. Om jag skulle dela ut färgkartet till er, Pantone, och så väljer ut den olivgröna, tror man att det skulle bli samma färg? Nej. Vi är överens om ungefär 10 färger, bara en är svart och en är vit. Gult är liksom tveksamt. I ljus är det frågan om något helt annat. Sen kan vi ändra en sak till här. Vi kan ändra ljusstyrkan, riktningen på ljuset, färgen på ljuset. Och vi kan förändra de här. Det är en händelse över 10 ljus. Ja, that's about it. Det är vad vi kan göra med ljus. Sen finns det några, 3 väldigt viktiga saker. Som man inte, absolut inte kan göra. Det är... icke-kontrollerbara egenskaper. Det är väldigt svårt att stoppa ljus efter en viss sträcka. Det önskar man ofta att man vill. Man vill lysa prick 3,2 meter. Sen ska det sluta. Jag vill inte ha den där fula skuggan. Men det är bara... Och då brukar man säga, men ta en lampa till. Visst, 2 skuggor. Ta en lampa till, 3. Sen börjar bli orolig bild. Alltså, jag är från en regissör som vill ha bort det här. Handen, ni ser skuggan. Och det enda sättet jag kan komma på det är att göra liksom en gobo där man har, skär ut själva handen och lyser på bara den delen. Och många gobos blir det. Eller ser till då, och duktig handmakare. Så det är väldigt svårt att börja ljus runt hörnet. Det är fruktansvärt avundsjuk på ljudtekniker. Man ska göra ett brandlarm med det. De sätter upp ett högtalare i trapphuset. Var brand kommer, var vänligen går ut. Vi som sätter ljus, vi måste ha lampor på varenda trappsteg. Det finns ett sätt att lösa det. Det är att man sätter upp speglar överallt. Väggar, tak, golv, precis överallt. Och så lyser man någonstans. Men då får man andra orienteringsproblem. Och det här är nästan det viktigaste av allt. Man kan inte se mitt yrke eller det jag gör. Det går inte att se ljus. För det är väl många här som är ljussättare. Man kommer och säger att här förstår du vilket. Här ska vi ha ett fantastiskt ljus här. Ja, vad ska jag lysa på? Nej, men själva ljuset. Ja, men har vi någon damm eller rök i luften? Har vi någon cracker? Kan vi få till någon atmosfär här? Är golvet svart och väggarna svarta och allting är klätt i sammet? Det blir inget. Och ren luft. Det syns inte. Ljus syns bara när det träffar något.
det här som jag har sagt nu. Fyra saker man kan göra, tre som man inte kan göra. Det är egentligen fakta, det man vet, det man kan. Ja. Det här, det är inte fakta, det är fantasi. Vad ska vi göra med det här? Vad ska vi använda dessa variabler till? Det är lite magert. Fyra saker. Men om man säger ljusstyrka. Vi är ganska överens om att vi måste ha någonting. Även om budgeten är skral så måste vi ha en lampa. För att vi måste se. På något vis. Och vi måste ha en riktning på ljuset. Det måste liksom komma någonstans ifrån. Och det har betydelse, tycker jag, det här kan man diskutera, men det har betydelse för formen på objektet. Om ni tänker att vi skulle ha en pyramid här, ibland brukar jag göra den här experimentet. 7 minuter, ja. Om man lyser den lika stark från båda sidor, den här pyramiden, då får vi en triangel. Alltså har det betydelse från vilket håll ljuset kommer. Arnold Schwarzenegger ser hemskare ut när det kommer ljus upp underifrån i orange genom ett gallerdörk än om det kommer uppifrån som solljus. Det har en viss betydelse för formen. Färgen tycker jag har mest betydelse för vilken stämning man vill skapa. Och rörelsen, det är egentligen själva kompositionen. På teater då är det så här, då står man här, eller här är skådespelaren på scenen. Sen förvandlas den framför era ögon. På ett museum är det mer så att olika rum. Man får flytta publiken istället, så egentligen är det mycket billigare. För att det är större ytor. Men då går man runt och kommer från det ena till det andra. Ett rum som är en eskimoknivar som är kallt. Kommer man in i Afrika där man har sand på golvet och varma skuggor och så vidare. Ja. Men ljusstyrkan har ju betydelse för formen, som jag sa, med pyramiden. Och det har ju betydelse för stämningen. När man ska ha lite mysigt sådär så tänder man inte alla ljuset där. Och det har ju betydelse för kompositionen. Man tittar ju alltid på den ljusaste punkten. Det vet vi som har jobbat med teater. Jag vet, det är nästan att man kan få publiken att vrida huvudet av sig själv. Om jag skulle fortsätta gå och prata, gå runt dit och alla tittar och vrider sig och vrider sig. Tills man kommer till en viss punkt där den nästan går av, då vänder man sig upp och gör så. För annars så funkar det inte. Så man tittar, och då har man bytt dekor. Så funkar det på teater. All trolleri funkar det. Man får folk att titta någon annanstans. Sen riktningen har ju betydelse för hur vi ser. Och det har även betydelse för vilken stämning man har. Det har betydelse för hur man komponerar bilden. För det är alltid en bild någonstans. Ett rum. Man skapar en tillvaro. Ja, ni förstår. Allt har betydelse för allt. Och det här är mitt fåniga yrke. Jag blandar de där fakta för att få till det här. Det här ska man vara ruskigt överens om, tycker jag. Och det här att man inte kan stoppa ljus och sånt. Det tar ungefär hälften av tiden för mig att förklara. Det här tar nästan ingen tid alls. För det här blir man aldrig överens. Det är jättekomplicerat. Ja, okej. Nu ska vi raska på. Ja, vad finns det som lyser? Vi har solen. Vi har elden. Och vi har konstgjort ljus. Vi ska dela upp det här lite radikalt. Ja, och vad kan man använda då? Vi kan använda dagsljus. Vi kan använda rekvisita ljus. Vi kan använda speciella ljuskällor. Och vi kan använda strålkastare. För att skapa detta. Dagsljus, det här tycker jag är så kul med. Det är världsarvet i Falun. Vi håller på med fiberoptik. De lyser typ en lux i ett fullt dagsljusrum. Det här är ganska länge sedan. Men, ja, det funkar ju på kvällen när man ser så. Det är billigt. Det är vackert. Det är svårt att hantera. Det är alltid från 100 000 lux till inget alls. Och det förstör våra föremål. Det ska bli spännande att se. Jag måste säga det när så många här som kan så mycket. Hur Nationalmuseum ska göra. Jag begriper inte detta. Man har tre olika gardinsystem. Jag har jobbat med Nationalmuseum på
Grisholm och så vidare. Då kan med sin kropp skydda en tavla längst bort i korridoren och gardinen åker åt sidan. Som en livvakt. Hur ska man då öppna hela museet? Egentligen skulle vi slå vad. Kommer alla tre skikten att vara för eller bara ett? Eller kommer det vara 100 000 lux? Ni får gärna prata med mig om detta sen, för jag förstår det inte. Ja, rekvisita just, det är en av mina favoriter. Jag har alla museer råd med. Alltså, man kan ha en lampa, en skrivbordslampa, istället för en massa dyra strålkastare. Man kan alltså, enkla. Finns det något naturligt med? Kan man ha golvlampa? Alltså, billigt. Det finns ofta i samlingarna, massvis. Som bara hänger. Jättefina Louis Paulsen lampor, allt möjligt som bara använder dem. Det är stämningsskapande och det är, ja, verkligen naturligt. Ja, så har vi speciella ljuskällor. Nu kommer vi in på nästan historia. Lysrör, ja, används inte idag. Neon, knappt. Elfel, kommer ni ihåg det? Det slängde, alltså det gick ju sönder, det var ju en reklamgrej. Det höll ju inte. Ljus, larm, pizzaslang. Kebabslinga, ni vet de där som började bruna, nästan brann upp. Fiberoptik, det finns ju faktiskt. Och diodbelysning heter det från början. Ska lysa med dioder, röda, gröna och blå. Mm. Lysrör, det här är en ljussättning som jag gjorde på en, vad heter han, Bertil Wallien-utställning. De hade inga pengar. Vi gjorde den här på en dag. De hade 20 strålkastare, ni kan räkna dem där. Här filtrerar vi alla lysrör blått. Vi hade en rulle på firman. Vi lindade in en blått och tejpade för. Och så lyste vi på utställningen. Ja, det blev så här. Med de här 20 lamporna. Ja, vi får skuggor. Men jag tycker det är ganska snyggt. Vi har inte 100 skuggor, men en skugga från varje grej. För vi hade bara en lampa. Till den. Lika här, en lampa till den. Lysrör. Förr i tiden byggde vi ljuslådor av lysrör. Det här var något sätt från min sida att pröva att skapa en bild av ett kaleidoskop eller något sånt där. Det är modernistutställningen på kulturen, den är förmodligen nedlagd. I samma utställning så hade jag också neon, tyckte jag var modernt då. Modernismen kom och 1900-talskonsten och det kom nya ljuskällor, precis som idag. Elfilm. Det där var en kul berättelse, den där. Vi hade en idé om att de här figurerna, det här är på Sverigesborg i Trondheim, att man skulle välja en figur när man köpte biljett. För de hade, när man kör igenom i Norge får man betala pengar överallt med bilen. Och då har man bara en liten biljett som känner av vem man är. Om man var ett barn då och köpte en barnbiljett, då tänkte vi, då går man runt som ett barn och så styrs man av ljuset. Ja, som internetpekare. Och likaså om man var vuxen eller om man var gamla fiskarkvinna. Och det här föll egentligen inte på tekniken och inte på ljuset, utan det var för dyrt att skriva alla berättelser. Och spela in dem, och skådespelarna, ni vet. Och det värsta som kunde hända då, det var att allting var ljust överallt. Och då ser det ut som på alla andra museer. Att första städerskan tänder och sista kvällskursen släcker. Trots bevarande aspekter. Här, elfilm på bilder, idag använder man LED till sånt där. Här, elfilm på repliker av konstverk, pizzaslang under glasrutor. Fiberoptik, Historiska museet Stockholm. Användes för att lysa på föremål i montrar. Även små föremål, det är mynt på Riksgatan, vad är det här? Det är museet till Nidarosdomen. Ja, i Trondheim. Där fiberoptik som lyser in i utskurna kartor. Det på Nobelmuseet visar var Nobelpristagare i världen har kommit ifrån. Och det är fiberoptik. Det där är fiberoptik som dekor. Det är också Nobelmuseet. Det är kvar en idag likadant. De där, många fibrer var det. Och de är sorterade i projektorerna. Och så är det ett hjul som går där så. Så att de där ser ut som om ljuset rinner inåt i utställningen från båda håll. Det tog jättelång tid. Där är golvmonter någonstans som man idag skulle göra med LED.
Där är diodbelysning. Blå och vita dioder som ligger under krossat glas som vi får från Älghults glasbruk, men som fanns. För att ge en bakgrund till de här yxorna eller vad det är. Det där var första stora LED-projektet som jag var med och gjorde. Och det är en ackumulatortank uppe i Östersund. Den är 65 meter hög och det är ett artificiellt norrsken som uppträder under vinterhalvåret. Det gick åt 8700 envattsdioder. Men det är bara en tredjedel som är på hela tiden, så det drar sig ett modernt torkskåp när det är på. Sen kom då LED-belysningen med små strålkastare. Här från Medeltidsmuseet i Stockholm. De var först 2009. Det är små gizmo sin monter. Här är Historiska museet 2010. Här är det LED så det stänker om det. Vi har den här scenen. Nej, jag kan peka. Det där. Det är en tidslinje som löper genom hela utställningen. Jag tror den är 400 meter lång. Det är alltså LED-plexi med LED som lyser i kanterna. Den där fonden, den är 36 meter lång. Den lyses upp på små, små LED-moduler som sitter med 12 cm mellanrum underifrån. Som drar 1,2 watt styck. I montrarna är det LED-belysning, i lådorna där borta är det LED-belysning. I väggarna här är det LED-plattor, i montrarna, ja, och så vidare. Den här utställningen är klar i våras, det är Medelhavsmuseet, egyptologiutställningen. Här är det LED-armaturer i montrarna, i de LED-armaturer där. Det finns inte något annat än LED på den utställningen. Det är nere i källaren där. Där har vi just det där med rörelsedäckare. Det är ett mystiskt, magiskt rum. När man kommer in, då tänds allting upp. Sen vandrar ljuset lite långsamt fram och tillbaka. Tills barnen som hittar en skatt trycker på en knapp. Och då händer en massa saker. Så lyses det upp en hemlig bas. Sen går det tillbaka till det vanliga. Och det är för att spara ljus på föremålen. Den är alltid gjort med LED inuti montrarna. Ja, då kommer vi till den sista punkten. Strålkastare. Vad ska man kräva av en strålkastare? Att man ska kunna reglera ljusstyrka, riktning, färg och förändring. För att, ja, ni förstår. Det kan man kräva en stråka, men allt andra är också med. That's it. Mm. Då ska jag visa lite saker. Det tog lite längre än 10 minuter för att känna. Jag måste ha ett bord, det ska jag säga. Natural Ivan-låda. Strömming. Ja, men det kommer ju. Lugn. Ska jag ta med den där lappen som jag ska göra på tåg? Jo, jag kan berätta med en sjukvård. Det finns någon människa som ringer till mig eller skickar mig 2 gånger i veckan från Kina som heter Doris. Hon vill sälja LED. Det är det god kvalitet. Nu har hon kommit upp i 36 watt per löpmeter. Väldigt god kvalitet. $1.20 per meter. Det är rätt billigt tycker jag. Elsäkerhetsverket hade någon rapport nu för 14 dagar sedan där LED-ljus hade brunnit. Vi har fattat ett beslut. Vi provar varenda sändning LED-ljus. Har aldrig starkare än 9,6 eller max 15 watt. Det ska ha ett RA-index på minimum 90 plus. Resten får vara. Ja, ja, det är lite dyrare. Så är det. Nu ska vi se. Det som vi säger är LED-strip.
Hur lång tid har du på mig nu? 5 minuter. Oj. Ja, LED-strip. Ni känner igen det här. Ni ser att LED-strip, det lyser liksom en liten bit, kan man säga. Ja, och jag tycker att LED-strip, det tycker inte jag är en ljuskälla. Det är mer dekoration, det är modern ersättning av kebabslangen. Och låga hyllplan, sockenljus, som ljus i ljuslådor eller som ljus för att lysa upp en lysplexi i låga effekter. Det var den. Det jag förespråkar istället för det, det är LED-buller. Typ såna här. Så ser ni. LED-moduler. Här kan man få ett ljus som lyser upp en hel tavla, en hel fond. Ni förstår? Det är starkare bara. Nej, det är optik på den här. Det finns 5 olika vinklar. Du ser man, alltså det här, det händer grejer. Och det här är också bara 1, 2, 3, ja, 4 watt ljus. Ja. Det är LED bägge. Ja. Men det är olika nivåer. Sen har vi, det används för downlights, fondbelysning för att belysa tavlor. Sen har vi monterljus. Om vi tar sådana här montrar som har, vad heter det? Här till exempel. Montrar som har tak och säkerhetsmontrar. Då har vi strålkastare som använder idag, som är små. Så. Här har vi en zoom-variant. Vi kan göra oerhört små ljuskäglar. Ja, ni ser, jag kan lysa där, ni ser. På så här långt avstånd kan jag lysa till och med den lilla portala, om jag så vill. Också ända. Sen har vi såna här med utbytbara linser. Den här är, tror jag, medium typ. Det är helt enkelt att byta lins. Så den här bygger vi in i montrar då. Jag vill ha monterljus. Och även att reglera utifrån. Gizmo. Sen har vi Dinky. I princip samma sak, fast lite högre takhöjde. Nu är vi 4 watt ljus. Och de här, nu kör jag de här också på 350 mA. Men de här går att köra på 1 ampere. Man har bland annat gett ljus till hela kyrkan i... Jag ljusat i kyrkan för första gången med de här i Hakkos. Ni ser att de ledda vi väljer, det har absolut högsta färgåtergivning. Det är, alltså RA är så bisarrt mått. Vi tittar på den här kurvan. De ledarna som bäst stämmer med den kurvan, de väljer vi. RA skiter vi fullständigt i. Och så tittar vi lyser på handen, ser det bra ut? Ja, då är det bra. Vi börjar inte prova de som är RA30. Nu kan jag säga. Så. Den finns även i en variant här, som är på 12 volt, som man dimrar var och en för sig. Då sätter man, det är samma grej, fast inuti här då, sitter hela kretskortet och en liten dimmer. Man ställer in styrka på var och en och så kan man byta linser. Och man har lite högre takhöjd, eller som på medelvallsmaterialet. Vad heter den, sa du? Dinky 12 volt. Det börjar bli krångligt, men så är det. Sen har vi en nyhet. Dinky Mini Track. Pico Track, förlåt, det är som nu. Det här är alltså samma strålkastare fast med individuell dimmare. Var och en går att ljusreglera för sig. Alltså, här sitter en dimmer på varje lampa. Och det här är även en ny lampa, den här, som heter Gimmick. Nu går det snart inte att göra mindre. Den har en lins på 10 mm. Och så kan du ställa, och det här är jättebra i montrar för att då kan man ställa exakt ljusnivå på varje enskild lampa. Inte som fiberoptik eller som det andra där man måste liksom byta linser, knöla i lite filter och rikta lite fel för att få till det. Den heter Pico Track-systemet. Det är en 12-volt-skena och då kan man själv
pyssla på. Det är bara att ta av och på de här. Så man bara klickar i. Så. Helt nytt. Sen kommer vi då till trefasskenan. Och då har vi den här då, som alla känner igen. Ja, den brukar gå av. Ja, jag erkänner. 1994 ritade jag den här. Den är fortfarande inte rolig. Men det var det som fanns då. Så man kunde ställa in styrka, forma ljusbilden, rikta 360 grader, inte 355. Och koppla på en trefasskena. Den finns ju än idag i massor. Nu börjar den vara på upphällning, för det är bara 10 år sedan den här kom. Neo, som är en ersättare för den. Som är mycket ljusstarkare, drar mycket mindre ström. Och en halogenlampa som jag tycker fortfarande är väldigt bra. Vaktigt ljus. Finns även som profil. Sen har jag det jag måste hinna med. Det är absolut första LED-armaturen i Neo, som är lika, det är 3 gånger starkare än det. Med halva effekten. Det är 24 watt. Drivern är inte klar. Ja. Här har vi, och då är det steglöst inställbar, ja, steglöst inställbar ljusstyrka som ni ser. Där ser ni problemet då med LED. Där ser vi LED-arna. Ser ni den? Det här är i princip 9 stycken sådana här Luxion Rebel XT som sitter i den här. Den heter Luxion S. Och det där, det där kan man ta bort med frostfilter. Men vi har valt att göra så här, för man får ändå så litet det går, va? Måste jag säga sånt här pajen. Det är fruktansvärt nytt det här. Om vi gör den lite större, då syns inte det där. Ser ni? Då funkar det som en vanlig. Och vad har det tagit sån tid att få fram det här då? Det finns ju sån här shoplighting och liknande. Men de lyser åt alla håll. Man gör ju allt för att få ut alla lumen ur lampan. Och då får man en ljusbild som är så här, men det var ett slask. Som gör att du kan säga att en armatureffektivitet 87 lumen per watt. Det här är 50. Vi vill inte ha den där skiten runt omkring. Utan här vill vi ha så att en barnbord funkar, ni ser. Det går här att forma ljuset. Ja, jag skär bort lite ljus. Men nu är inte jag här för att spara ström. Jag är här för att ljussätta saker. Så att det blir bra. Men det här är väl utvecklingen. Och den kommer även. Det kommer även i den här skepnaden. Fast. Och det har vi gjort ett prov på. Vi gjorde en sån här i rapid prototyping. I plast. Stoppa i LED-en alla 5 linserna. Och den lyser lika starkt som 45 watt halogen. Så den lyser dubbelt så starkt i förhållande till effekten, kan man säga. Och så gjorde vi ett litet trick. Att istället för att det blir lite täckt, för gaten här inne, den är 30 mm för att passa till HO. Då drog vi ner den till 19. Och så byggde vi om linssystemet med 2 Fresnel linser. Så teoretiskt sett skulle vi få ut 3 gånger så mycket ljus över den ytan. I själva verket är det dubbelt så mycket lux på väggen. Men halva verkningsgraden. Men jag var glad med dubbelt så mycket lux på väggen. För då kommer den lampan att klara ett avstånd på 8-9 meter. För att lysa på konst. Upp till 200 lux och sånt där. Nu hinner inte jag någon mer.